Anders Holmberg, idag startar du i EM. Vad har du för förväntningar? Jag har förhoppningar om att kunna främst åka dit till Bulgarien då, som EM går, och göra tekniskt bra lopp framför allt. Och sen så, eftersom jag springer alla distanser under EM och det är ett ganska hårt program med 6 tävlingsdagar på 7 totalt, totala dagar som vi är där nere då, så hoppas jag kunna få bra återhämtning när jag är där också, så att jag kan prestera topp fysiskt också på alla lopp. Så det är väl lite med de förväntningarna jag åker ner framförallt. Men vad innebär det att springa alla distanser under alla dagar? Hur påverkar det? Jag vet inte, det är det jag är lite spänd på att se. Förra gången när jag var på EM för 2 år sedan så sprang jag medeldistansen och sprintdistansen bara. Så då hade jag inga problem med att kunna återhämta mig mellan loppen och sådär. Men nu när jag springer alla distanser, sprint, medel, lång och även stafetten då, så blir det att jag får lägga mycket energi, eller ja, jag får lägga mycket tanke på att kunna äta bra, dricka bra framförallt, sova väldigt bra mellan tävlingarna, så att man kan komma återhämtad och försöka göra topprestationer där. Vad vet du om terrängen? Jag har sett lite kartor så här. Själv har jag aldrig varit i Bulgarien överhuvudtaget, så det är ett nytt land sådär. Men om jag ser på kartorna, gamla kartor över områdena där tävlingarna ska gå, så liknar det, ja, mycket av det man ser i Centraleuropa, typiskt kontinental terräng, ganska få detaljer, tämligen kuperat och inte allt för långt ifrån det jag tränar nere i Schweiz nu i drygt ett år. Så att, ja, jag hoppas att jag ska kunna hävda mig bra. Vad blir viktigt orienteringstekniskt i sån terräng? Framförallt tror jag känna in höjden rätt är väldigt viktig, för eftersom det blir mycket kupering, få detaljer, så måste man kunna känna ungefär var man ligger i höjdled när du orienterar, tror jag, för att det kan bli en hel del skrå och sådana saker. Sen så tror jag det blir mycket riktning. Du har inte mycket detaljer att springa på, så då får du förlita dig på kompassen. Så det blir väl taktiken som man får ta till då under loppen. Om du får välja någon av distanserna, vilken ser du mest fram emot? Det är svårt att säga, men jag tycker att eftersom jag sprungit så pass bra i år, eller jag är nöjd med hittills med säsongen, så tycker jag att det ska bli väldigt spännande att få springa stafetten. För att jag tror att vi kan få 2 väldigt bra lag där i Sverige, och så det ska bli väldigt kul, så det ser jag fram emot. Men självklart så är långdistansen alltid spännande på ett mästerskap, så rent individuellt sett så ser jag väl väldigt mycket fram emot lången också. Så. Vad innebär det att vara tillbaka i seniorlandslaget? Inte så mycket. Alltså, hårt arbete på vägen dit. Det är väl det, men sen så är det ju samtidigt kul att få vara med och tävla mot de allra bästa och se hur man ligger till, och förhoppningsvis även göra bra resultat på då alla de bästa är med, så ser fram emot det. Okej, och ett bra resultat, vad är det? Vad vill du ha med dig därifrån? Det är svårt att säga, alltså testtävlingarna i Sverige gick ju väldigt bra med en andra och tredje plats, så det räcker ju ganska långt. Alltså om man ser, eftersom Sverige har ett starkt landslag och sådär. Men nu är det en helt annan terräng och jag vet inte vad de andra löparna kan och sådär. Men om jag kan kämpa om topp 10 placeringar så är jag mer än nöjd. Lycka till! Tack! I